Tjena tjena, så är det här. Och det är morgon i El Sauvo Barco. Och El Sueduco vaknar precis. Jag trodde inte att det skulle börja direkt med det här. Vad stod det där uppe om någon scavenger hunt? Är det den som jag har som... Return to Mr. Adams. Vi ska se om vi kan gå till polisstationen idag. Jag tänkte också köra lite tittartips idag. Bland annat är det någon som... Hallå! Moses. Jag vill inte heta den Juki. Oj. Shit, vad jag... följer folk nu här. Kan man liksom bläddra bland dem? Jag har inte varit inne här. Jesus. Ja ja, i alla fall. Following. Oh, like 649. Jag är jättepopulär. Det är någon som sa... Man kan ju inte välja dem där. Det är någon som sa att... Där. Likes. Om man kollar på han, Big A Al's tweets, höll jag på att säga. Hans Instagrams. Så kan man få lite ledtrådar till vad katterna är. Märkte ni det förresten? Jag syns mycket bättre idag. Ni ser alla skavank om mitt ansikte. Det här första avsnittet där jag spelar in med nya webcam i Logitech Brio. Sjukt bra kamera. Dra mycket kraft gör den, märker jag. Superbutch and likes to mix it up on the wrong side of the tracks. Okej. Okay. Cemeteries. I miss him. Okej, okay, då har vi ju lite tips där ju. Då vet vi att där är en katt som är någonstans här i detta området. Och sen vet vi att där är någon som är någonstans typ... var är cemetarien? Här inne. Vid kyrkan. Så att vi får börja kolla när han skriver. Men det första vi ska göra det är ju att gå till polisstationen. Eller ska vi inte byta om? Det är ingen sak. Ska vi inte byta om? Vi måste ju superhjälta oss. Eller någonting som... Nu har någon väl ställt den upp igen. Oj, den är vägen. Jag är förkyld som tusan. Det är också någonting som syns extra bra idag. Det var blod på dörren, men det är inget blod där inne. Jag tycker att det känns som att vi vill kolla alla rum. Okej, vad är det som har hänt här? TVn är... Now, the news program that starts your day off right. Good morning, South Park. God morgon. An attack on the SPPD police station last night has left citizens in shock and disbelief. With prisoners now on the loose and policemen in the hospital, one member of the Chamber of Commerce has had enough and is announcing his bid for mayor. The citizens of South Park deserve to feel safe. Safe from vigilantes who go around farting on people's heads. Together, we can free ourselves from the anal terrorism that has been forced upon us. My name is Mitch Connor. And I endorse this message. Det är han vi ska stoppa. Jaha, jag behöver inte titta längre. Jag skulle precis säga att... Oh, tvn står igång. Men vad... Mamma, vad är vår frukost? Jesus! Alltså, jag... Vad var det? Va? Jaha, det är ju... Vi har öppnat skåpet redan. Vad tusan har hänt här? Var är hans föräldrar? Vad tusan! Jag behöver superhjälta till mig. Nu så. Tack. Oh. El Sueduco! Don't you sometimes feel like you have no idea what to do next? No. Like you haven't been given any direction and you're unsure what's even going on. No. My child, it's because you've been trying to find yourself in the wrong way. Knowing your sexual identity or race or ethnicity, that's nothing compared to knowing who you are spiritually. To the pond, my child. Someone is waiting for you at the pond who will finally help you find your true self. Det där är ju bra. Det där är ju skitbra.
Okej, okay. Hej, jag har fortfarande fest. Åh, fucking ninja där också. Fortfarande festgrejer. Så jag kommer göra så här nu. Jag ska spöra ninjas. Jag ska ner se om jag hittar en katt här nere någonstans. Sen ska jag till polisstation och den här spiritual guidance. Kolla kyrkogården. Så jag kommer göra lite och sen hoppar vi in på huvuduppdragen mest för att det är någon som har skrivit att hey, du kommer aldrig bli klar om du ska göra alla sidouppdrag. Och det är de som är de roliga ju. Men spör ni in i sådant så hoppar jag in här snart igen. Gott, äntligen. Han sa att det är okej att gå in för första gången. Det är en ny snubbe. Så äntligen får vi gå in här igen. Uh-oh. Hey, little emancipator. Undviker polisen där. Jag tror det är... Hey there, it's my little hero. You posted all my headshots around? Japp, det har jag. Ska vi sätta oss ner eller ska vi bara prata med honom eller... I haven't heard anything yet, but I'm sure it's only a matter of time till those talent agents are calling me up. Jag vet att då jag har ändrat färgen om färgerna är bra än webcam. Det får jag se. Well, here it is. Va? idol of appropriate touching. Okej. Okay. Mm. Men då skulle han väl kanske... like ever. Så, då fick vi en sådan där i alla fall. Jag hittade inte den här ena katten jag var letade efter. Jag var letade rätt mycket. Men, fel knapp. Det var väl ingenting som... Jag har hittat någon annan också på väg här. Det är väl inte någon som är bättre än vad jag har egentligen. Bäst att kolla. Just to be sure. Just to be safe. Den är ju samma. Vad är den? Det är samma plus på dem ju. Gain one move. Och vad är den? Varför kan jag inte få se allt i det lilla fönstret hela tiden? Ultimate är 25% mer effektiv. Det är faktiskt skitbra. Så är det. Okej, vad gör den här? Gain 101 might. Det är ju bara. Den gör ju ingenting. Den gör ju absolut ingenting, va? Så att om jag går ner en. Så tror jag att den är bättre rent totalt. Vänta, vi ska bara kolla för säkerhet. Fel! Säkerhetsskull på might-saken där. Eller ner till höger. Nej, det är ingen som heter might. Ja, men det är guld. Det är jättebra. Ja, jag blev glad när det blev så. Så, då ska vi... Akta polischefen. Då har jag gjort klart det uppdraget. Så att då ska jag... Kolla kyrkogården, för att kyrkan är precis här till vänster. Ni ser, där kyrkan till vänster rakt ovanför mig och sen är han prällen nere vid sjön. Men det skulle ju vara någon katt vid någon kyrkogård. Men jag tror att här var en här bak som jag har fångat, om jag inte minns. Crab people! Wow, de är starka. Det här kanske jag ångrar. Jag ska nog spara sånt innan jag slåss. Men fighterna, uttråkade folk och tröttnat på dem, så att vi kör bara bossfighter. På inspelning alltså. Jag vann. Om jag inte minns fel. Så ska ni se nu. Jag levlade upp också. Fick jag någonting? Det missade jag, kolla. Åh, vad dum jag var. Jag bara satt. Åh, jag levelisade. Och det hade varit kul om man kunde köra en DNA till. Det hade varit skitbra. Men, ja. Nu ska jag ner i... Det är för mycket knappar där. Nu ska jag ner i parken och... Min kamera är spegelvänd. Tusan också, jag måste fixa det sen. Nu ska vi ner dit. Så att om jag... Jag kan ju ta den dit, men jag vill gå ner bara för att kolla. För att jag vet inte om jag har gått denna sträckan. Jag tror jag har gjort det, men bara kolla så att jag inte har missat någonting. Vi ska ner till prällen nu. Så, nu skulle han vara... Någonstans här. jag gick fel men jag hamnade rätt. Psst.
Kid, over here. Okay. I've been watching you, and I believe we can help each other. Mm-hmm. Have you heard of the Super Best Friends? Well, it is I, Seaman. And Aquaman. A powerful superhero with the amazing ability to talk to fish and swim. It's Seaman. That Seaman. And Swallow. All creatures of the sea. Sigurdsson. Right now, there's a gay fish who wants help getting his mother into heaven. I okay. want to help the little gay fish, but all the other super best friends keep saying they're too busy. Will you help? Yeah, okay. Then swim down to the water's depths with me. Don't worry, my water defenses shall protect you. And so, the new kid dives down through the water, protected by Seaman. Seaman! Down to where the little gay fish makes his home. Boo-hoo-hoo. Oh, boo-hoo-hoo, boo-hoo, boo-hoo. Do not cry, little fish. I have returned, and with help. Oh, thank you, Seaman. You really think you can help my mom get to heaven? It's Seaman, and yes, I do. This child has incredible powers. All right, if you get my mom into heaven, I will give you $3 million and some jewelry. Just touch my little gay flipper, and we shall be magically transported to help her. Touching the gay fish's flipper, Seaman and his sidekick are transported to Valhalla, where another fish rides a unicorn. I'm here, Mama. Is that you, baby? It's me. We're going to get you to heaven, Mama. Just hold on. This kid's going to help us. Okay, baby, whatever you say, you little gay fish. And so, Seaman's sidekick had to help the gay fish's mom fly to heaven on a stream of rainbow unicorn farts. That's nay. Man, again. This road leads right to heaven, Ma. Oh, nay. This här kommer att finns som regnbåge. Det här kommer inte gå bra. Jag är så dålig på sånt här. But even as the gay fish's mom got closer to heaven, the path became more treacherous. Alltså det här kommer ju... Åh, nej. Jag var inte bra på Flappy Turd. You're going so fast. I'll just get to heaven, baby. Ow. Wait, snap. Shit like this before. You think this shit's regular? Vad var det för varning? What? Nej! And so, Seaman's sidekick had to help the gay fish's mom fly to heaven. Men jag fick extra hjärta nu. That's Seaman again. This road leads right to heaven. Watch out for those columns. Jag är så dålig på sånt här. Vi hoppar över detta. Oh no, that demon represents all my haters. Fireballs are like the mean tweets people send at me because they don't understand my genius. Alltså, är ni dumma? Hur ska jag kunna... This is so exciting. Alltså, det är helt omöjligt att ducka både dem och den. We should put this whole event on a gold disc and send it into space so that aliens can see it. Damn! Nej, jag klarade på andra försöket i alla fall, men... Hold on a second. See you soon. Vad är det? Oh, tjena! You have done very well, my child. Jag kände honom innan. Jesus. Not you, Seaman. The kid. Seaman! Oh, yeah, right. Anyway. Så, we go long back. Jag var med för 2000 år sedan och körde första spiken. I see that you were trying to determine your spirituality, my child. Ja. Allow me to help thee. There are good and bad in every religion, my child. Which are you? Lawful. Neutral. Chaotic. Neutral. Lawful. Chaotic. Jag brukar ofta välja neutral, lawful, alltså någonting mellan där. Neutral låter så trist att jag får ta någonting annat idag, bara för det. Atheist. Självklart. Vad finns det mer? Buddhist, Christian, Mormon, Muslim, Orthodox Jew, Rastafarian, Quaker, Rastafarian, Satanist, Scientologist. Nej, nej. Taoist, Unitarian, Wiccan. Hur många som helst.
Vi tar den. Okej, you're a chaotic Satanist. Nu kommer jag få ännu mer folk efter mig. Wow, snygg XP. You want a selfie with Jesus, right? Ja, kul. Nice. Jesus följer mig på Instagram. Kunstagram. Congratulations, my child. You know who you are now. You are one step closer to believing in yourself. Mm-hmm. Good luck, my little chaotic Satanist. Tack. Åh, nej. Look at what we've got here. We've got ourselves I vanlig ordning hoppar vi över de här. What? Scandinavian. Chaotic. Satanist. Jobbiga jävlarna. Dang, Cletus, why are you talking like that? Yep. Dialogue tree. All right, gotcha. We don't take kindly to your type. Nej, jag är inte förvånad. Kan jag flytta min tangentbord lite? Jag når ju inte pausknapp och sånt skit. Ja, skippar det så vi hinner med mer vanligt. Jag ska byta ut tweak. Nej, jag vet inte. Okej, jag kör lite tittartips i detta avsnittet. Och där är ett tips till som jag inte gjort än. Ska bara se om det poppar upp lite sådana saker. Jag fick ett uppdrag här innan när jag hade pausat. Och det är att Freedom Pals vill att jag ska... Åh, nu har jag en belöning där. Samlas där uppe igen. Katter, alltså jag struntar i de katterna. Springer jag på katterna så tar jag dem. Men det var någon som pratade om Bibis house här. Vilket jag har glömt bort. Är det lönt att åka dit, den lilla biten? Vi kan gå dit. Går jag förbi? Nej, så att jag tänkte gå till Bibis house för att se. För att det skulle vara någon karta i källaren. Så vi ska kolla in den. Så, jo, tittartips heter det här avsnittet om jag kommer ihåg att döpa det. Den är gul, kan man inte få ut någonting av det? Och här nere i källaren, på den kartan här, det skulle vara, nej nu har jag glömt, det var den pekade var det fanns någonting. Vad tusan var det? Nu får jag kolla ut, nu har jag glömt bort vad det var. Hur länge letar du där? Canada. Ja, det var var alla Yowie-affischer finns. Men det står ju inte, alltså jag har ju hittat många av dem. Så att man tycker ju att de borde liksom försvinna härifrån så man bara ser vilka som är kvar. Men det gör det inte. Men, så att jag... Jag har fortfarande ingen aning om jag har hittat alla. Jag ska upp och kolla vad hon har, om hon har något kul att sälja. Som kan göra min... Leave your farts at the door, please. Vänta, vad är... Let's upgrade your luck. Vad fattas en brud? Åh, oh, vad mycket. Åh. Oh. Den gillar jag. Och dem också. Vi köper den. Och den. Alltså det är så mycket jag vill... Ja, ja, det är så mycket jag vill ha så att vi bara kör någonting. Är det någonting väggen bakom henne? Nej. Ja, nej, så att tittartips heter avsnittet. Det är ett tittartips vi har kvar. Jag är inte riktigt sugen på att göra det här än. Så att jag kommer att spara precis innan. Just in case, liksom. Jag ska bara precis se till att jag har alla de här grejerna. Där har jag varit inne, gissar jag. Ja, den har vi kört på. Men det är så mycket, jag kan inte sluta bara gå och slå sönder allting. För det är så jäkla mycket med saker man får. Men är det ingen sån här transport snart? Jag gör så här. Map. Oj. Det är det inte. Höger och sen upp. Nej, nej, vänta. Vi ska till... Vi ska slåss mot Freeman. Ska vi göra. Jag kommer att spara innan jag gör det. Så höger, upp, höger. Och sen får vi se hur tusan det går. Det sägs att han ska vara grymt svår. Men, ja, ja. Vi kör på tittartips. Har du velat? Okej, ja, vi har tagit kort. Here's the farting wonder right now. Så att vi ska se det. Inget annat jag kan göra någonting för att förbereda. Kan vi bråka med honom hur? You're digging your own grave. Här.
I wouldn't do that if I were you. You're digging your own grave, kid. Det här kommer inte att gå bra. Jag sparade precis innan jag gick in. You think your farts are pretty bad, huh, kid? Well, I'll be the judge of that. Jag kan inte göra någonting. Wow! Okej, vi skippar den där direkt. Och kör den här, så det är jag. Jag måste ta min... Vad är det för en korkad jäkel som tipsade om detta? Nej, förlåt. Du är inte korkad. Du var väldigt kul som fick mig att göra testa detta. Gordon Freeman är gud. Jesus. Kan vi dra in honom i smeten här? Med den här. Oj, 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 oj. Alltså det här kom... Nej, det gör det inte. Han är odödlig, snubben. Oj, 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 oj. Vad gör den här? Samma skada, så att vi tar den. Åh, oh, nej. Oj, vi har väl ingenting. Jo, vi kan... Kanske den. Kanske den. Jag har gett mig in på. Cute trick. Åh, oh, nej. Ja, du kan göra så åt sidan. Bra. Fast det... Det gör ju knappt någon skada. Jesus. Oj, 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 oj. Okej. Okay. What happens next, just remember who picked this fight. Nej, förlåt. That can't be good for you. Wow. Dang. 257, tränare. Alltså det här är ju... Jag kommer inte slösa på mina summons eller så. För att det här... Den här fighten är liksom strunt samma egentligen. Vi har väl den här, har vi. Som har jag gett mig in på. I'm not your worst nightmare. I aspire to be. I aspire to be. Oh, gött. Gött, jag träffar alla fyra. You cross paths with the wrong immortal fourth grade. Vi har inte fått ner honom mycket. I'll give you that. Ja, men jag har en ultimate nu. Vad hände? Jag hör. Nej! Hej, vem är det? Vad är det? My hammer is ready to bring chaos to all who defy me. Wow. Okej, okay. Hur mäktig är din sån här? Nej, når vi inte... Tusan också. Ja, du får ju liksom göra en vanlig sån här. På honom. Varför har den lilla snubben skägg? Ska jag säga då jag också. Oh, Jesus. Men den här har jag för mig var bra. Tror jag. Jag minns inte. Vi chansar. Jag skulle ha haft tweak kvar. Bara för att kunna köra den ultimate. Jag bytte precis bort honom, va? Just calculating ideal course of action. Tusan också. X. X. Där ja. Så. Den tar ju ingenting på honom nästan. Åh. Kolla. Oj, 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 oj. Han har ju... Han har ju mycket som helst också, den lille. Är det en liten yngre klon av honom? Nej, det här var ju sjukt. You're sure you're ready? Okay, here it goes. Bitch, släppa ner honom.
Oi, oi, oi. Is upon my freckles. Congratulations. You've just been freemaned. Nej! Nej, nej. Alltså jag har fått ner honom till 3 någonting i alla fall. Men så länge jag har den här så vet jag inte om jag kan förlora riktigt. Nu ska vi se här, vi har... Jag har egentligen inte så mycket jag kan göra på honom. Nice try. Utan det är att hoppas att spöket inte kan dö. Nej, nej, du är förvirrad. Jag visste ju, han var ju charmed så att han var ju på andra gänget här. Men alltså jag tycker det är rätt bra. Så här. Nej! Ja, skitsamma, jag sparade enbart av denna anledningen innan. Vad fan? Jag nötter. Ja, ja, strunt samma. Vet ni vad? Imorgon 17:00 kör vi vidare. Ta ett lugnt, ta ett hårdrock. Då ska vi gå vidare i huvudmissions. Och jag ska börja hoppa över sidomissionerna för att folk har tröttnat på dem. Så ja, följ mig i sociala medier så länge. Swedak på Instagram. Väldigt bra, väldigt rolig, väldigt snygg kille faktiskt också. Nej, inte nu när jag har HD-kameran. Adjö.